dig. Idag är det söndagen den 6 september 2020. I det här huset rakt fram här bodde vi när jag var liten. Från 1964 till 1979. Nu är jag på loppis idag. Kul att gå och titta lite grann. Och här var det affär. På 60-talet och in på 70-talet. Den stängde 1973 eller 1974. Men jag tror den stängde 1974. Det var i mitten på den här byggnaden. Och så fanns det bensinpumpar rakt fram här. Fast den stängde innan affären. Men pumparna var kvar ett tag till sen. Så där bodde vi i det här huset. Det såg ut ungefär som nu. Varandan fanns inte. Varandan. Och så var häcken högre än nu. Man såg ungefär lika som nu.